Sveriges fordonsägare har sedan nyår tvingats betala världens högsta dieselpriser till följd av reduktionsplikten. Ovanpå det föreslår regeringen ett nytt färdmedelsneutralt reseavdrag med en avståndsgräns på 8 mil enkel väg. I vårt avlånga land finns det många människor som är beroende av bilen för att vardagen ska fungera. Och det är inte ovanligt att människor har 10 mil eller mer till sina arbeten. Hur ska dessa ha råd att inte säga upp sig? Företag och verksamheter vittnar nu om att kompetensförsörjningen blivit svårare. Människor tackar nej till jobb som de inte anser sig ha råd att pendla till. Företagens rekryteringsområden har drastiskt minskat. Min fråga till landsbygdsminister Säterberg är därför: hur ska företagande och regional tillväxt stimuleras i Sveriges alla delar under dessa förutsättningar? Tack. Tack, statsrådet Anna-Karin Säterberg, Socialdemokraterna. Tack, herr talman, och tack för frågan. Ja, det är Rysslands invasion av Ukraina har verkligen skapat problem även i Sverige, fast störst är det naturligtvis i Ukraina. Därför har också priserna på insatsvaror ökat enormt, vilket gör det svårt och tufft. Och därför har ju regeringen också i den vårändringsbudgeten som kommit nu föreslagit en dieselskattenedsättning på 1,80 vid pump, som vi politiker säger. Och även det som jag tycker faktiskt är väldigt bra, det nya reseavdragssystemet. Det förra var även en tidsvinst i, vilket gynnade väldigt storstadsregionerna. Det här är ett avståndsbaserat resesystem som jag tycker är mycket bättre för oss som bor i gles och landsbygd. Tack.